Så. Therese Sturén heter jag, arbetar på socialtjänsten i Sigtuna kommun. Sigtuna är en kommun lite nordväst om Stockholm. Det bor ungefär 50 000 personer där. Och jag arbetar med prevention tillsammans med Maria på socialförvaltningen då. Och det här är ett projekt som vi är med och driver. Och det handlar då om våldsprevention. Jag får också presentera er. Ja. Kerstin Alksten jobbar som utvecklingsstrateg inom social hållbar utveckling på kommunledningskontoret och med ett särskilt fokus på folkhälsofrågor och segregation och de små barnen. Och det här utbildningspiloten, det är en utbildningsserie som syftar till att minska barns utsatthet för våld genom tidiga insatser. Och vi tänker oss att man gör det genom att höja kunskapen om våld hos alla som arbetar med barn. Öka kunskapen om vilket stöd familjen kan få i det fall våld förekommer. Och förstärka kunskapen om orosanmälningar. Hur de görs, i vilket läge de görs och så vidare. Samt främja samverkan mellan förskola och socialtjänst. Precis, och det här utbildningspiloten har vi precis startat kan man säga. Den består av tre träffar som vi ska gå in lite mer på och berätta mer om. Och vi har genomfört den första träffen. Så att, men förberedelsetiden har varit ganska lång och att implementera det här i kommunen. Jag och Maria har tagit över det här ganska nyligen, men vi har jobbat mycket med innehållet. Och ja, vi kan gå vidare. Så. Ja, och det här har ju en väldigt lång historia, det här projektet. Och det startade faktiskt med att Anna Fröjlinger, som talade alldeles före fikat, kontaktade mig hösten 2017 för att vi började prata om att det fanns lite så här oro kring hur samverkan såg ut i Sigtuna kommun. Det var en del bekymmer kanske inom, vi har många BVC-mottagningar i Sigtuna kommun, men också mellan till exempel gentemot individ- och familjeomsorgen där då Maria och Therese bland annat jobbar. Så att vi startade egentligen vårt arbete 2018 och bjöd in personer då från socialtjänsten och från barn- och ungdomsförvaltningen och började prata kring vad har vi för behov, liksom, vad är det som fungerar. Vi hade gjort en jätteliten enkel undersökning kring vilka samverkansformer vi hade idag. Och det var ju väldigt en kort lista kan man säga. Och när vi satt på det här mötet så kom vi också på att vi nog borde tänka liksom, barn 0-6, alltså de ofödda barnen. Barnmorskemottagningen som också hade varit i kontakt med Anna sen tidigare. Så att vi bjöd in dem och sen bjöd vi också in en person som jobbar från vår barn- och elevhälsa. Det är lite unikt, eller det är inte alla kommuner som har förmånen att ha en barn- och elevhälsa. Det är liksom, som barnhälsan vänder sig då till förskolan helt enkelt. Och i början vi inspirerades av Rinkeby-Kista och deras arbete. Men ni vet det här utökade hembesöksprogrammet, men de hade också haft såna här samverkanskonferenser. Så det var så vi började med att vi hade en konferens med ungefär 80 personer. Det var rektorer från både kommunala och fristående förskolor. Det var personal från barn- och elevhälsan, alla BVC-sjuksköterskor, alla barnmorskor och alla socialtjänstpersoner som då jobbar med den här yngsta målgruppen. Och det blev väldigt lyckat så att direkt efter det så fick vi liksom i uppdrag att liksom fortsätta med det här arbetet då. Så att vi har haft konferenser kring olika teman under åren. Men också för att få reda på vad andra gör i kommunen. Alltså det finns ibland man tror när man jobbar på en verksamhet att kanske BVC gör någonting som de inte gör och vice versa. Och det har varit väldigt viktigt att vi får syn på varandra, vad vi gör,
vilket stöd som vi kan ge till barn och föräldrar, men också att vi pratar med varandra och kanske inte om varandra. Så att de här fysiska mötena har varit väldigt värdefulla, har vi tyckt, och de som har varit med på konferenserna. Nu har vi ju inte kunnat ha fysiska konferenser de senaste gångerna, utan vi har ju fått ha dem digitalt, och det blir ju inte riktigt samma sak, men det har varit viktigt för oss att vi liksom håller i och håller ut, så att det är viktigt. Vi gjorde också så i början, nu är vi liksom 2019 kanske, då på de här konferenserna, då framkom det också att det var väldigt många yrkeskategorier från olika verksamheter som kände en stor oro för barn och för deras föräldrar. Ibland kunde oron vara liksom själva barnet som kanske hade något bekymmer, men ganska ofta var det också någonting som kanske fanns inom familjen. Så då började vi ju liksom tänka på vad skulle vi kunna göra. Det kom också fram att vi hade väldigt många orosanmälningar kring de små barnen avseende våld. Där förstod vi ju liksom ända att det är väldigt mycket mörkertal. Vi gjorde också omfattande kartläggningar under 2019 kring vad har vi för utbud, vad behöver vi göra mer av, vad kanske vi behöver göra mindre av. Och vi tog också fram en mängd olika statistik för att visa hur det ser ut i Sigtuna kommun bland våra barn och bland våra invånare. Och en sån sak som spelade stor roll var en så kallad social kompass som vi gjorde för att mäta segregation. Och jag hinner inte gå in på den då, men det blev ju väldigt, väldigt tydligt att vi visste naturligtvis att det fanns skillnader i socioekonomi så mellan olika kommundelar, men att de var så stora. Det kanske inte var känt för gemene man och kanske inte för politiken. Det blev väldigt stor uppmärksamhet. Och sen under 2019 var det nog, så anställdes det en person som skulle jobba med prevention inom individ- och familjeomsorgen. Det hade inte funnits så uttalat. Så då började vi prata om vad skulle vi kunna göra tillsammans helt enkelt för att liksom jobba våldsförebyggande, var det inriktat på då. Och vi tog fram projektplan och sådana saker. Vi hade en lång förankring under hela 2020-2021 för att få med oss rektorer och få det här förankrat i hela organisationen. Och så kunde vi köra igång då i läsårets början. Och då under tiden hade ju också Maria och Therese kommit. Precis, och det kan man väl säga har varit avgörande i det här projektet för att det ska lyckas. Det är ju samverkan med förskolan och de som jobbar där. Så här är ett projekt som vi tänker att vi gör tillsammans med dem. Så. Och här kan man se Sigtuna kommun gjorde en genomlysning av orosanmälningarna. Det här är från 2018. Och det här är då åldersgruppen 0-5 år, var orosanmälningarna kommer ifrån. Och här ser vi då att polis och åklagare ligger högst upp, skola, annan hälso- och sjukvård, psykiatri, vårdnadshavare, anonyma privatpersoner. Ja, och så går vi långt ner där nere och där ser vi förskolan ligger allra längst ner. Och det här talar ju sitt tydliga språk i hur viktigt det är att vi pratar med förskolan, att vi utbildar och att vi ser hur kan vi hjälpas åt i det här arbetet. Och man kan ju tänka att skola där uppe, det är ju att den är så hög beror ju på att det är äldre syskon som blir orosanmälda. Eller det blir en orosanmälan på äldre syskon och då blir det automatiskt på de yngre barnen som då går i förskolan. Men det här är ju någonting som också låg till grund för varför det här var så himla viktigt. Och det är också någonting som vi pratar mycket om i den här piloten. Och som sagt, vi har själva utbildningsinsatsen är uppdelad på tre tillfällen. Varje tillfälle är 2 timmar. Och idag så är det 3 förskolor som vi har det här pilotprojektet tillsammans med.
Det är ungefär 50 pedagoger som deltar just nu. Men det här är ju också under utveckling. Vi efter varje tillfälle, vi ska gå in lite på uppföljning och sådär sen. Men första tillfället så har vi en inriktning som är att bredda kunskapen, att bredda förståelsen av vad våld är. Lite som man har pratat om här tidigare, vilket slags våld definierar vad våld är. Vi tittar på våldspyramiden, olika sorters våld. Och vi benämner också det här med genusperspektivet. Hur kan man tänka kring det? Jämställdhet. Att det är i mer jämlika, jämställda miljöer förekommer det mindre våld. Hur kan man tänka kring det? Både gentemot kanske vårdnadshavare, men även gentemot barnen och hur man kan jobba med det. Och vi pratar också om det här med åskådaransats. Kanske mycket utifrån att sprida liksom en tanke om att vi alla har ett ansvar i att göra någonting om vi ser någonting, om vi märker någonting. Både innan det kanske har hänt, man kanske tänker att någonting kan hända, och när saker händer, men även efter. Och hur kan vi föra över det på barnen också? Hur kan vi tänka kring det? Och vi pratar också om normer och ett normkreativt arbete på förskolan. Och där måste jag säga att i Sigtuna kommun, just med de här tre förskolorna som har en gemensam rektor, så har de kommit långt i det här arbetet. Så det var vi väldigt glada för, att de jobbar mycket med de här bitarna. Och innehållet håller vi på liksom att, vad ska man säga, skruva på fortfarande. Precis, och vi fyller ju utbildningen gemensamt tillsammans med pedagogerna på de här pilotförskolorna, där de är med och utvärderar och lyfter fram vilken kunskap de saknar. Tillfälle två, då kommer vi att fokusera på socialtjänstens arbete och vilka andra aktörer som finns. Kanske är det så att oron inte är så pass tydlig att en orosanmälan ska göras, utan att man vill ge information till vårdnadshavare om att du kan själv söka stöd på till exempel kvinnojouren. Vid det tillfället så har vi också då bjudit in kvinnojour, mottagningsenheten och familjecentralen som vi har i vår kommun att delta och informera om sina verksamheter. Vilket stöd finns att få i samhället och vilka aktörer kan förskolan guida till, som sagt? Ja. Precis. Vi tänker ju att det kan vara en ganska tung börda för förskolepersonal att bära om man får kunskap över att något slags våld förekommer och kanske inte var riktigt säker på hur allvarligt är det. Är det här våld eller är det här inte? Utan där behöver vi hjälpas åt och stärka det, den kunskapen också, att förskolepersonal känner att det här är någonting som jag kan lämna vidare till någon annan. Och att det finns lätta vägar där. Att man kan kanske som personal ringa till kvinnojouren och fråga, liksom att bolla med dem om man inte vill ringa till socialtjänsten. Eller att kontakten med socialtjänsten och blir lite kortare, liksom att det blir enklare. Mm. Och tillfälle tre, då har vi vår skolpsykolog som kommer och pratar om tecken hos barn som har blivit utsatta. Hur kan det visa sig? Vad kan förskolepersonalen titta efter? Mm. Och där har vi också lyft in en del som pedagogerna själva lyfte. Hur man håller svåra samtal med barn kommer vi att fokusera delvis på där. Vi har hört ifrån pedagogerna att just det här om barn börjar berätta om våld eller andra svåra saker hemma för den delen också, så är det lätt att man inte riktigt vet hur man ska hantera det samtalet. Är det jag som pedagog som ska hålla samtalet, eller vill man ringa socialtjänsten på en gång som kliver in och tar över? Och det vet vi som jobbar inom socialtjänsten, att man kommer som en helt främmande person och träffar ett barn som ska berätta om våld. Vi tänker att ett närmare samarbete även där i den praktiska situationen helt enkelt med barnet kan gynna. Och också trygga personal i att fråga om våld. Mm.
För det är ju lite som man pratade om innan också, det är svåra samtal. Oftast så är kanske man som pedagog tycker att det är väldigt jobbigt att prata om de här sakerna och ställa frågor. Och hur ska man fånga upp ett barn som uttrycker någonting? Mm. Så det är så de tre olika tillfällena ser ut nu. Så. Och vi har ju också funderingar på hur ska vi utvärdera det här. Det är ju superviktigt. Piloten pågår ju, så att vi skruvar fortfarande på innehållet. Men vi skickade ut en enkät till alla som skulle delta precis innan. Och så kommer de få svara på samma enkät när de har gått de här tre träffarna. Och sen så har vi lite så här direkt återkoppling för våran skull, för att vi vill ha återkoppling på det som liksom när pedagogerna väl är på plats och lyssnar, att de direkt återkopplar till oss. Så då har vi kört lite så här menti grejer. Och vi tänker väl att vi kommer att förhoppningsvis tillsammans med förskolorna att jobba på att sprida den här utbildningspiloten. Och tanken är i det långa loppet att det ska bli en del av en ordinarie verksamhet i Sigtuna kommun, så att alla som är nyanställda ska få den här grundutbildningen. Lite som att man går en första hjälpen-kurs när man börjar nytt jobb. Men där är vi inte riktigt än, eftersom vi precis, ja, vi är fortfarande i skapandet på något vis. Och vi har också haft en dialog med FoU om utvärdering, om frågor man kan ställa och hur i förlängning man även kan utvärdera det mer omfattande. Men det är en process, men den är jättespännande, och vi tänker att det handlar mycket om att samverka, att gå över gränserna, att titta på hur kan vi jobba tillsammans mellan de olika förvaltningarna. Och det är lite det som också ingår i vårt uppdrag som jobbar med prevention. Det här är en del som vi jobbar med, vi jobbar också med andra delar som är våldsförebyggande och ja, har jag glömt något? Är det något vi ska tillägga? Jag tänker, när vi har de här dialogerna, dels har vi dialoger med, alltså först har vi de här menti precis efteråt, och sen har vi dialoger med, vad ska man säga, det finns något som heter TISA-gruppen, lite mer fokusgrupper med några personer från varje förskola. Då är man ju lite mindre grupp, men man kan ställa lite följdfrågor, få lite djupare liksom, dialoger. Men de här samtalen gör ju också att man börjar prata om andra saker som kanske inte riktigt hör till det här, men som är jätteviktigt för förskolorna att fråga socialtjänsten om. För jag tänker lite grann på nu gång nummer två, där man liksom förklarar hur socialtjänsten ser ut. Att liksom alla, vad som händer när en orosanmälan kommer in och alla olika enheter som kan vara inblandade. Att den kunskapen har ju gemene man inte klart för sig, och därför kan det också finnas en irritation. Varför får vi ingen återkoppling? Varför vet vi inte? Liksom. Och sådana saker och även andra saker kommer fram. Önskemål kring hur man vill samverka. Just det här hur man skulle vilja samverka mer när man liksom inte riktigt kan ta på ett bekymmer. Jag menar, om barnet har blivit slaget och liksom, det syns fysiskt, då är det så självklart att man gör en orosanmälan. Men liksom de här subtila sakerna, så just den här mellanstationen innan, det pratar vi ju mycket om. Mm. Och det känns också som att det finns ett stort behov där att samtala. Och en del av det här är ju också att öppna upp för de här frågorna på arbetsplatserna. Att förskolorna kan ta med sig de här frågorna och diskutera på APT och andra tillfällen när man träffas och pratar om det, så att man håller det levande. Precis, jag vet inte riktigt om du tog det, men jag tänker, vi startade ju nu i höstas och så fortsätter det här två år så att säga. Men det är också tanken, redan nu ser vi att det finns, vi har ju haft eller kommer ha två kvällsföreläsningar för personalen, och det är jättesvårt för pedagoger att ha tid att komma på kvällen. På dagen har de ju har de alla barnen, så att vi har fått gång nummer två nu, så får
personalgruppen dela upp sig för att liksom, de kan inte ta mer kvällsmöten. För de har ju arbetsplatsträffar och sådana saker. Så därför finns det ett önskemål då från både den här rektorn men också verksamhetschef att man ska ha, att det här ska ingå i det ordinarie utbildningspaketet. Och jag tror att det inte bara handlar om nyanställd personal utan Nej. Faktiskt de som har jobbat. För det här är någonting som alla behöver. Det räcker inte med att en kan det på en förskola med 50 för att det liksom ska bli verklighet. Då måste ju alla ha den här bredare kunskapen. Precis. Och där är våra kontaktuppgifter om man har... Perfekt. Tack så mycket. Stort tack. Tack. Det. Det är dags för frågestund. Våra micklöpare är superredo här. Finns det några frågor i rummet till Sigtuna-gänget? Nej. Ja. Ja, hej. Louise heter jag och är skol- och förskolepsykolog i Nynäshamns kommun. Och vi håller just nu på och försöker bygga upp ett sånt här förvaltningsövergripande arbete med våldsprevention och då också att börja i förskolan. Så jag är väldigt nyfiken på så här konkreta tips och fallgropar i den här processen fram till att ni faktiskt har börjat implementera i förskolorna. Jag tror jag Kerstin kan svara bäst på. Som har varit med hela tiden. Ja, alltså det är ju... Det har nog varit att det liksom tar mer tid det här att alla för, alltså vi har, det behöver malas i vissa kvarnar ibland inom stora förvaltningar. Det är inte bara så att någon kan räcka upp handen och säga det här gör vi, utan det är, liksom det är så mycket som händer inom alla våra verksamheter och väldigt många vill ju in både i förskolan och framförallt i skolan. Alla vill in. Mm. Så att jag liksom, det finns ju alltid liksom en, det har inte funnits något motstånd. Det kan jag inte känna, men liksom det är klart att vi kanske hade velat komma igång lite tidigare. Men den här tiden har varit så värdefull, för vi har ju lärt oss en massa saker. Mm. Och samtidigt så då kom Maria kom i våras och Therese kom i somras. Det var jättebra timing att man då startar upp. Det hade varit lite rörigt kanske om någon annan hade jobbat som sen hade... slutat mitt. Alltså det är bra att vi är med från början och kan bolla alla de här sakerna med varandra och att vi har en väldigt nära och god samverkan med ledningen. Ni har ju liksom inom hos er och vi har ju också det inom barn- och ungdomsförvaltningen och speciellt då med verksamhetschefen för förskolan som sitter med i samma arbetsgrupp som Anna Fröjlingen och jag deltar i. Jag blir lite nyfiken. Har ni kikat på Liten och trygg? Ja. Ja, som är brottsoffermyndigheternas metodmaterial för att prata om våld i förskolan. Det har ni gjort. Ja. Så det har ni haft med er. Har vi någonting i mötesappen? Ja, jag satt... En i rummet också. Maria, du kan köra. Ja, men jag tänkte medan den micken färdas fram, då, ni kanske svarade på det här, men det kom en fråga. Var det lätt eller svårt att förankra piloten hos rektorerna? Och hur konkret gick ni tillväga? Den var ju lite snarlik där, men... Precis. Den här rektorsgruppen som medverkar i det här pilotprojektet nu, det är ju då tre förskolor. Och de förskolorna var frivilliga att ställa upp i pilotprojektet. Har du något att tillägga där, Kerstin? Nej, alltså jag tror jag glömde lite grann med den sociala kompassen. För vi hade ju vissa områden då som var lite mer utsatta, men vi har också vissa områden där man alltid ska göra 50-11 projekt. Och de var redan upptagna med en massa andra projekt, så då blev det den här andra förskolan, varav ett inte kanske brukar vara med i så många andra projekt, men också har en förskola som ligger i ett sånt här mer utsatt område. Nej, det är nog mer att det liksom, när ska det in och liksom, när ska vi börja? Alltså det är ju de har ju en väldigt lång planering, barn- och ungdomsförvaltningar. Det är liksom inte att man kan komma imorgon och göra något, utan det är ju ofta läsårsvis. Och då måste man ju hänga på en sån cykel. Just det. Så att jag tror det är bra att man hinner fundera fram och tillbaka så man inte
Och att det blir förankrat uppifrån, att det är någonting som ska göras. Liksom. Precis, både politiker och liksom förvaltningschefer är ju väl införstådda med att det här genomförs. Ja, det är ju bra förutsättning. Vi har en tid för en sista fråga här uppe. Då. Ja, Lotta Rosseng, socialsekreterare, ekonomiskt bistånd, enskild årsleverantör. Jag frågar ju mina klienter om våld, alla, i mån av tid när jag inte tvingas sitta och skriva OCR-nummer och sortera papper. Men det jag har upptäckt är att när jag frågar om våld så säger många nej i första hand. Sen kan jag då tänka att ja, men jag gräver ändå lite vidare i det här. Och då kan det liksom, jag kan få svaret att jo, i hemlandet ja, jo, av läraren kanske i hemlandet. Och då tänker jag att, för jag pratade med en kollega också som hade, eller har ett annat ursprung, frågade jag på fel sätt. Och då sa hon att ja, när det gäller liksom våld mot barn så behöver du kanske istället ställa frågan hur uppfostrar du ditt barn? Alltså att uppfostringsvåld kanske inte är något som alla ser som våld, men att man behöver kanske gestalta vad det är man menar. Ser ni liksom samma sak eller finns det ert material en sån liksom annan ingång för att komma åt vad andra kanske inte benämner som våld? Nu är det här är ju mer riktat mot barnen och pedagogerna i att liksom upptäcka, att göra orosanmälningar, att veta vart de ska hänvisa vidare. Så att mot barnen, föräldrarna, hur man uppfostrar barnen om våld förekommer, hur man liksom definierar man det på något annat sätt för att identifiera våldet? Jag skulle säga att vi har en ganska så bred definition av vad våld är och att det kan innefatta många olika delar egentligen. Just vid sista tillfället i utbildningsserien så kommer vi ju ta upp och prata med pedagogerna om hur de kan hålla svåra samtal med barn. Det är möjligt att det kommer in där lite mera. Men vi kan nog inte svara så mycket tydligare än så, tänker jag, tyvärr. Nej, okay. Och pedagogerna, tänker jag, de ska ju inte heller föra dem samma. Alltså de har ju inte den professionen. Nej, de ska inte. Så att det är väl inte riktigt, det hör inte riktigt hemma i det här arbetet. Inget glasklart svar kunde ni på det. Så ser det ut. Vi får återkomma i den frågan kanske lite senare. Det är komplexa frågor, vem som gör vad då. Ja. Men stort tack till er. Vi ska få mer än varsin. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.